Nej, men jag tycker att vi är ett väldigt bra fotbollslag, och när vi spelar som bäst så är vi väldigt, väldigt bra. Och framförallt på hemmaplan så, med våra supportrar i ryggen och det trycket vi har, så är det klart att då har vi en bra dag så ska det mycket till för att stoppa oss. Så att jag tror på det vi gör, och det är viktigt. Det brukar vara rätt anspänningsnivå och sådär. Jag menar, du vet, när matchen börjar, det är klart att ibland vill man bara upp och köra direkt. Och jag menar, man vet ju om det. Match är ju 2x45 liksom, så att det tar ju tid. Det kan ju avgöra sista sparken. Så att, ja, det ska bli extremt kul, och rätt anspänningsnivå vid matchstart, det tror jag är väldigt viktigt. Det betyder en extremt rolig, kul, inspirerande vecka. Vi är redan ivriga, ser fram emot söndagen. Ja, förväntansfulla det ska bli. Det kommer väl visst vara slutsålt, härlig stämning på läktaren och en intensiv fotbollsfest som väntar. Så jättekul vecka. Jag har sagt det tidigare i många intervjuer att vi har en otrolig bredd i truppen, och det ska man ha om man ska vara ett topplag och ha chansen att vinna mästerskapet. Och vi kommer ju spela Europamatcher snart också, och vi vill gå långt i dem. Det här, så då behöver vi mycket spelare, mycket bra spelare, och det har vi. Men nu såklart så blickar vi ju enbart på söndag. Skönt att få bidra med poäng och mål, och att jag tar kliv även i spelmässiga. Jo, det är klart. Jag tycker jag har bidragit med ledaregenskaper. Jag löper mycket för de andra så att de får skapa lägen. Och jag tycker ändå att även fast målen inte har kommit så har jag bidragit med många andra delar. Riktigt kul. Kom in på Tele2 igen för vår hemmapublik och är derby med, så att det kan inte bli bättre, och vi ska göra allt vi kan för att ta 3 poäng. Tufft lag, mycket passningsorienterad fotboll, bra spelare, så att det är klart att vi kommer gå igenom dem och se svagheter och styrkor hos dem, men vi ska nog fokusera på vårt eget och tro på det vi gör till 100%, så blir det nog bra. Det kan bli extra aggressivitet, men nervositet kan ta sig olika tryck. Det kan bli passivt, det kan bli för mycket aggressivitet, man kan bli lite för loj. Alla reagerar lite olika på stress. Nu tycker jag vi gjorde ett jättebra derby mot Hammarby senast, så att det har vi med oss. Men det gäller att göra bra saker varje dag och vara jävligt noggranna i det, så att man har en lugn och en trygghet i det man ska göra. För nervösa är alla alltid, men det gäller att fokusera på vad ska jag göra. Det är liksom det, och vad ska vi göra, och så att vi framförallt blir bra på att coacha varandra. När vi ska göra det vi är bra på, så ska vi sänka tröskeln eller höja upp lägsta nivån lite, så att vi hela tiden är påkopplade, att om någon är fel på år, att han får hjälp av sina lagkamrater eller av oss ledare hela tiden, så att man hittar en bra balans.